kan trycka P va? Ja. Så. Lift off! Space! Yeah. Han drog ju inte så mycket. Motorn alltså. Jag redan drar ju 3%. Ja, det är inte... Får tänka på att vi åker ju rakt upp också, så... Är inte det det mest effektiva, eller? Jo. I det här spelet kanske. I det här spelet är det. Men nej, alltså vanligtvis så gör man ju inte så när man flyger på riktigt. Men det gör vi inte. Så ja, det... vanligtvis är ju omloppsbanan det mest effektiva sättet. Oh, fuck! Såg ni också där? Nej. Nej. Shit, dude. Allting bara typ... ballar ur. Nej. Allting ser bra ut. Jag spelar in, så ifall det är någonting som såg weird ut, så... Ha! Ha! Hoppa! Får vi se. Vad händer? Jag har inte en aning. Det är bara ninja som är ninja. Ja. Tror jag har hittat problemet. Vad är problem? Ninja? Varför hoppar du? Det är lugnt, det är lugnt. De ska göra oss. Varför tappar vi kraft? Ja, det är för att ninja inte är i den. Nu är det. Ja, nu lämnar vi. Woo! I can see my house from here. Men det är väldigt häftigt. Ja, någon signal nere. Vänta, jag ska bara åka och ta den. Ja, vänta. Vi vänder om. Du, den kom innan vi fucking stack. Nu ska jag göra ett trick. Jag ska minska vår thrust här. Så att den liksom vi inte ger för mycket thrust. Så vi inte slösar bränna. Så ni kommer se nu att vi liksom kommer ligga någonstans mellan 90 och 100. Och inte ligga på max hela tiden. Nej, bra. Jag har inte gått över 100. Jag hoppas att resan tar mindre än 22 minuter. Mm, det hoppas jag också. För vi har bara 22 minuters batteritid. Vart ska vi? Ut i rymden. Ja, men vart i rymden? Vi är inte ens inne i omloppsbanan då. Nej. Vi har fortfarande 0,4G här. Holy shit. Vi är bara 15 km upp. Yeah. Jag tror inte ens, du är inte en... Stratosfären ligger väl på typ 20 km upp. Snackar du IRL eller snackar du Space Engineers? IRL. I spelet så ser jag ju till och med typ på sån lagret ser ut som så. Mm. Jag brukar älska rymden förr i tiden, men jag blev för dålig på fysik, efter det så tappade jag intresset. Vår hydrogen engine matar inte in bränsle. Okay. Menar du? Mm. Hydrogen engine matar inte in bränsle. Mm. Alltså, den mot generatorn. Ja, du menar att den laddar inte batterierna? Den matar inte en bränsle, så den går inte alls. Jag kan pröva att stänga av och starta upp den igen. Ja, det borde kunna göra från Z. Hur funkar den? Lite 4 dagar, holy shit. Ja. Vi fixar det lätt för en. Det är så här NASA fungerar inte. Ja, nice. Nu behöver vi inte oroa oss för batteritiden längre. Nej. Fan vad gött det här inne då. Det är varmt och syrerikt. Det är det inte här. Jag tog med mig en filt. Gjorde inte du det, Puff? En vadå? En filt. Space blanket.
Den borde ha flugit av nu när vi flyger i 100 meter per sekund. Nej, du har den under... Ni håller väl i den? Jag har den under min direkt. Vad fan tror du jag hade den? Jag ser asteroider till vänster om oss. Jag ser också en... Vad som ser ut att vara en asteroid vänster ovanför oss. Ja, där var också en. Den såg jag inte för en sekund. Jag kan inte se någon asteroid här. Vi har knappt någon motorkraft på huvudmotorn. Nej, jag ser. Men det är bra. Den ligger på 20%. Nej, vad blir det? Ja, 20%. Vart vänster ser du asteroiden, PF? Ovanför oss, vänster. Oh, där wow, det är du rätt. Bra. Oh, yeah. Det är en stor ovanför oss också. Två stora. Men vi går till den största närmsta oss då. Den bara... Jag tänker att så fort vi är ute ur gravitationen här så kollar vi... Och vi vill nog hamna utanför gravitationen först. Mm, så stannar vi och sen så... Annars kommer ju stationen sakta men säkert bara falla neråt. Mm-hmm. Alltså vi kan göra motorn på typ indefinitely, men det är grymt onödigt. Ja, det var mer jobb för oss. Fråga, behöver vi verkligen ha igång? För motorn kan man ganska bra kanske ha oxygenerator igång, men batterier kan väl fixas ut av solen nu? Mm. Men alltså enginen används inte om det inte behövs. Okej. Okay. Det enda som gör nu är att motorn kommer att vara igång för att driva så att batteriet hela tiden toppas. Okej. Okay. Eftersom att motorn är ju igång. Nu, det här. 0,05 är lägsta, sen så byter bara till 0. Ja. En del av strider är ju innanför gravitationsfältet. Nej, jag vet. Den närmaste här verkar ju vara det. Man kan landa på dem. Och så kan man liksom använda dem som sin bas. Det verkar lättare att göra så, kan jag tänka mig, om man inte gravitationsfält. Här uppe finns 3 asteroider. De har nog ett fräckt att bygga i. Det finns flera coola asteroider mellan dem. Mitt ute i rymden. Och så, för då blir det lättare än solkraft. Sant. Då kommer vi ha skugga hela tiden. Ja, hela tiden, halva tiden liksom. Nu är vi snart ute ur fältet här. Mm-hmm. Jag slutar spela in då vi har lämnat gravitationsvalen. I princip så har vi lämnat gravitation. Vi ligger på 0,06. Vi provar att hoppa ur och slå av era jetpacks. Se vad som händer liksom. Det som kommer hända är att du kommer att flyga iväg. Precis. Nu ökar vi igen. Nu är vi nere på 5% här. Det är ändå ganska stabilt att ligga på 5% motorkraft och fortfarande ligga på typ 70 meter per sekund. Ja, men så ligger vi på 0 så ska vi inte sakta in när vi väl är ute ur gravitationen. Ja, men du har dampeners på också. Ja, men de motverkar inte så länge jag har override på. Ja, nu släppte det. Så, nu. Nice. Så. Ja, jag har slutat spela in. Nu kostar vi